Vi ska vidare och prata om friidrotts-EM. Det var ju en glädjens dag igår när det blev silver till Daniel Ståhl i diskus och brons till Meraf Bhatta på 10 000 meter. Med oss från Berlin har vi Karin Torneklint som är förbundskapten för det svenska friidrottslandslaget. God morgon! Ska vi börja med att säga ett silver blev det? Vad säger du om det? Ja, otroligt roligt. Och det var imponerande av Daniel att han lyckades hålla ihop det när det var så spännande, så vi höll på att dö allihopa på läktaren. Men ändå så var det många som hade hoppats på guldet. Hur besviken var Daniel själv? Ja, alltså jag har faktiskt inte hunnit träffa honom för vi hade så mycket annat strul efter tävlingen. Så att jag tror ändå han är ganska nöjd efter som det var. Så det var ju väldigt strulig tävling och han fick ett kast bortdömt sent i andra kastet och hade enorm press på så att han ändå fixar det. Så tror jag att han efter ett tag i alla fall är nöjd med sitt silver. Det ska han vara. Ja, det tycker jag också att han ska vara. Man blev väldigt glad så här tycker jag när den där flashen kom, nyhetsflashen kom om att vi hade fått ett silver. Men du, sen har vi Meraf Bhatta också. Där blev det ett brons. Lite omdiskuterat att hon är med överhuvudtaget och det handlar om att hon utreds för dopingbrott. Ja, alltså det är väldigt mycket diskussioner och det som är jobbigt för henne det är all den här diskussionen om hennes vara eller inte vara. Men vi har stämt av det. Liksom. Vi har ju jobbat otroligt länge med den här frågan och IAAF och Europeiska friidrottsförbundet och RFs dopingkommissionen och vi har även pratat med kloka personer runt omkring och jurister och alla säger att under den här typen av förseelse det är ju inte så att hon har tagit något prestationshöjande medel utan hon har inte klarat av att sköta sin rapportering. Och då säger de att under en sån utredning för första ska den inte vara publik och för andra så stänger man inte av dem. Så det är liksom, hon ska vara springa. Det är ett beslut som är taget av otroligt mycket funderande och utredande. Men lamt agerande har vi läst i några krönikor här under morgonen. Kan du förstå kritiken som ändå riktas mot dig? Ja, absolut. Alltså, men det är alltid lätt att sitta och kunna tycka att ett beslut är rätt och det andra är helt fel. När det liksom finns inga rätt eller fel. Vi har aldrig varit med om en sån situation inom vårt förbund förut. Och vi har verkligen försökt att ta hjälp och jobbat väldigt strategiskt och verkligen jobbat på rätt sätt på alla sätt och vis. Det finns ju också någon typ av rättssäkerhet för de aktiva. De måste ju också kunna få sina saker prövade innan man blir dömd. Man ska inte bli dömd innan man har fått en dom också. Det är sant. Tack så mycket för att du var med. Vi får glädja oss åt ett silver och ett brons så här långt. Och så får vi se om Bhatta fälls för dopning och då blir hon som fall av med bronsmedaljen.